anställda avslutad. Kammaren debatterar då svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 344 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Postnords upphandling av transporter. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Thomas Morell har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att säkerställa att statliga bolag upphandlar transporter som följer gällande regelverk. Jag utgår från att bolag med statligt ägande följer lagar och regler. Därutöver ska bolag med statligt ägande agera föredömligt inom området hållbart företagande och i övrigt agera på ett sådant sätt att de åtnjuter offentligt förtroende. För staten som ägare är det av särskilt vikt att bolag med statligt ägande arbetar för en sund och säker arbetsmiljö samt goda och anständiga arbetsvillkor. Det är utgångspunkten i regeringens bolagsstyrning och något som regeringen löpande följer upp i dialogen med de statliga bolagen. Regeringen har därutöver den 27 februari beslutat om en ny ägarpolicy för bolag med statligt ägande, där det framgår att bolagen ska ställa krav på arbetsrättsliga villkor hos leverantörer och underleverantörer. Som förvaltare av en av Sveriges största bolagsportföljer ska vi agera med gott exempel. Med detta sagt så noterar jag att det rapporteras om otillåten cabotagetrafik, något som jag ser mycket allvarligt på. Näringsdepartementet har därför kallat Postnords ledning till ett särskilt möte om vilka åtgärder som ledningen i bolaget vidtar vad gäller ordning och reda i leverantörskedjan. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och tack för svaret, statsrådet Ibrahim Baylan. Jag noterar i det sista stycket här i svaret med glädje att Postnord blir kallad till näringsdepartementet för att förklara den situation som är. Om man ska utveckla resonemanget lite grann kring det här med otillåten cabotage och problemet runt omkring det. Vi hörde i den tidigare interpellationsdebatten om problemen med kriminalitet och hur handlarna upplever sin situation. Och det är ju så här att kriminaliteten kan ju ta sig olika uttryck och se ut på olika sätt. Under flera år så har jag ju kämpat med det problemet som Sveriges åkerier har råkat ut för. Och det är den otillåtna cabotagetrafiken. Alltså det är en form av kriminell verksamhet som slår ut seriösa transportföretag. Och det är inte bara svenska utan det är även utländska som blir utslagna. Och de styrs ofta av kriminella nätverk, de här som opererar på vägarna. Och de företag som nyttjar den här typen av transporter sponsrar ju indirekt kriminell verksamhet i och med att man försörjer de här nätverken då med pengar. Och en brottsling, i den traditionella meningen, så hade han ju någon mask för ansiktet. Man tänker på Björnligan i Ankeborg. Det är väl så som många ser brottslingar i sin föreställningsvärld. Men brottsligheten idag har tagit en annan skepnad. Och de är oftast välklädda och vältaliga och för sig i de fina lokalerna. Men de har en agenda som ligger bakom. Och det här är ett jättebekymmer och här måste man sätta in alla resurser man har för att komma åt detta. Och därför blir det ju än mer anmärkningsvärt när staten är en aktör som faktiskt nyttjar den här typen av verksamhet. Och det är ju inte så länge sedan vi stod här och hade den här debatten en gång tidigare. Och då sa ju statsrådet att det var viktigt för staten att man då var föredöme i den här verksamheten och att man skulle agera då på ett sådant sätt så att man inte nyttjar oseriösa företag. Och jag är helt övertygad om att statsrådet har den viljan att komma åt det här. Men det blir ju samtidigt då motsägelsefullt när man bara en vecka efter den här debatten läser en tidningsartikel där Postnord återigen nyttja företag då som inte följer regelverket. Och på det viset så blir det ju att staten är med och finansierar kriminell verksamhet. Nu säger jag inte att Postnord är kriminella, men de nyttjar företag som då styrs av kriminella nätverk i stor utsträckning.
Och eftersom man då inte städar i sina leverantörsled så har man den typen av verksamheten i princip på gårdsplan. Och jag hoppas nu innerligt att det mötet som då kommer att ske på Näringsdepartementet också leder till att vi ser en klar förbättring när det gäller Postnords upphandling av transporter. Nöjer mig där så länge. Tack. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju så att vi ska föregå med gott exempel. Brottslighet är det yttersta uttrycket för när det inte är ett gott exempel, när det är ett dåligt exempel. Och nej, numera är det tyvärr inte någon Ankeborg vi pratar om, utan det är ganska avancerad brottslighet ibland. Över landsgränser, som innebär att man försöker gena och inte håller sig till de lagar, regler eller för den delen det vi vill ha i vårt land, schyssta villkor för våra löntagare. Det är, fru talman, mot den bakgrunden som vi har som inte bara vi för denna dialog med de statliga bolagen att föregå med gott exempel, utan vi har också nu tagit beslut om att skärpa regelverket i form av statens ägarpolicy. I nästa steg är det ju så att då kommer staten som ägare att på bolagsstämmorna driva in så att det här också går in i bolagsordningen. Så att det här är inte något frivilligt arbete. Inte för att jag betvivlar viljan eller uppsåtet varken hos Postnord eller de andra statliga bolagen. Men det tydliggörs ytterligare. Inte bara brottslighet, för det är naturligtvis väldigt allvarligt. Utan också att det är allmänt schyssta villkor när man upphandlar varor och tjänster. Såväl hos leverantörer, men också längre ner i kedjan hos underleverantörer. För där har vi också haft problem tidigare. Fru talman, Thomas Morell är ju väldigt engagerad i de här frågorna och jag delar uppfattningen att här gäller det att hela tiden se upp. Som jag sa i den tidigare debatten så är det ju så att även om man vid ett visst tillfälle tycker sig ha kontroll och säger att saker och ting går bra så är det viktigt att man fortsätter följa upp detta. Mot den bakgrunden vi har fört en dialog med de statliga bolagen och också på Snord för att se till att de fortsätter kontinuerligt. För det har ju funnits problem här. Att kontinuerligt föra en dialog och om i de fall där det inte fungerar helt enkelt upphandla nytt. För det kan ju inte vara så att vi ska varken med våra skattemedel eller i det här fallet då med vårt gemensamma ägande i de statliga bolagen bidra till varken brottslighet eller att svenska löntagare utsätts för oschyssta villkor. Och det här råder ingen tvivel om. Det glädjer mig dessutom att det finns en ganska bred samsyn. Och för att ytterligare understryka detta har nu regeringen bara under föregående 27 februari, två veckor sedan, också skärpt ägarpolicyn ytterligare. Och nu ska det också in i bolagsstämmorna och in i bolagsordningen så att vi också har det väldigt tydligt. Såväl när det gäller det som är självklart, lagar och ordning, eller lagar och brottslighet. Men också när det är allmän att vara schysst, se till att när man upphandlar med de statliga bolagen att det bidrar till att våra löntagare i Sverige har kollektivavtal eller kollektivavtalsliknande villkor så att inte vi bidrar till konkurrens som är oschysst. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Den sista meningen var jätteviktig i den sista rundan här. Och det var det här att man ska föregå med gott exempel. Och här har ju staten en oerhört viktig roll. Så är det ju att föregå med gott exempel. För att om staten inte följer regelverket och det inte får konsekvenser rent straffrättsligt. Så ger man ju grönt ljus för andra som då tummar på regelverket. Och det är ju en oerhört allvarlig utveckling. Och det som hände då strax efter den förra interpellationsdebatten, det var ju det att polisen hade en särskild vecka nere i Helsingborg. Och det vet ni också att trafikpolisen i Helsingborg är ju oerhört effektiv när det gäller att komma åt dem som fuskar inom transportnäringen. Och under den här veckan så tog man då 11 otillåtna cabotage. 11 otillåtna cabotage. Det är ganska mycket. Och med tanke på att tjänstemännen är inte så många som står ute på vägen och jobbar. Och ett sånt här ärende tar ju också ganska lång tid i anspråk för att avrapportera.
Men så läsa vad som står i en tidningsartikel då i samband med den här veckan och som fick mig att skriva den här interpellationen då som vi hade på att debattera just nu. Och då står det så här: under en av trafikpolisens fortbildningsinsatser hade 4 trafikpoliser och lika många bilinspektörer mobiliserat sig på Flossmyrs kontrollplats, E4, vid Skånes Fagerhult. Redan tidigt på förmiddagen hade man ertappat ett åkeri med att köra otillåten cabotage. Och ett par timmar senare var det dags igen när ett av Postnords ekipage rullade in på arenan. Och det var det här då som fick mig att skriva den här interpellationen. Och då på den platsen där så fick man då ihop, eller under den här veckan så var det 11 stycken otillåtna cabotage. Och sen kan man också läsa i den här artikeln, så står det så här: dagen börjar med ett av de allra första ekipagen som vinkades in kunde konstatera att köra med otillåtet cabotage. Dragbilen är hemmahörande i Estland. Några timmar senare var det dags för nästa, och det blå kapellet bakom den rumänska dragbilen bär en vit välkänd logotyp, Postnord. Det är ju egentligen ganska allvarligt när så att säga Postnords logga, det är ju ett av våra gemensamma bolag i staten som är ägare till det, figurerar i sån här verksamhet. Och det stör mig väldigt mycket, måste jag säga. Jag har ju själv stått på vägen i 12 år och gjort kontroller utan den yrkesmässiga trafiken. Och man såg ju alla varianter på att bryta emot regelverken. Men det här som pågår just nu runt omkring och sin ganska stor omfattning, när 8 personer under en vecka fångar 11 otillåtna cabotage, däribland ett av statens bolag, så förstår man hur omfattande den här verksamheten är. Och statsrådet pratar ju om att polisen ska ha ökade resurser, och det är helt rätt. Och man måste få ut mer personal på vägen. För hur det än är så har den kriminella verksamheten sin grund i att förflytta sig själva eller gods eller på annat sätt ute på vägen. Och ska man skapa en oreda i deras verksamhet, de kriminellas verksamhet, så måste det finnas tjänstemän på vägen som aktivt och intensivt jobbar för att begränsa svängrummet från kriminella. Och inom transportnäringen så har man kunnat växa ohämmat de sista åren. Och det är ju det som gör då att vi ser den här omfattningen utan otillåtna cabotaget. Och i detta så finns då annat. Man smugglar både vapen och narkotika och ett som annat. Man smugglar ut stöldgods i landet. Så att det finns mycket som förgrenar sig in i den här verksamheten. Och det synd att staten har varit en aktör som har försörjt det här. Tack. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Jag blir också väldigt störd när jag läser om sånt. Första jag gör när jag läser om detta, det är att ta reda på hur detta hänt. Och är det ett lagbrott så har vi en särskild ordning för det. Det ska utredas av polis, och är det av den karaktären att det ska föras till åtal, ja, då finns det en särskild ordning för det. Men när det är ett statligt bolag som utan uppsåt ändå hamnar i ett läge där man bidrar till att det skett ett brott, eller för den delen kanske bidrar till att svenska löntagares villkor försämras, då blir jag inte bara störd. Jag får också energi till att försöka se till att få en annan ordning i detta. Se till att regelverket är tydligt. Se till att förväntningarna på vad våra gemensamma bolag ska göra är väldigt tydliga. Och om det ändå sker, för jag menar ingen av oss är perfekt, det kan ju ändå ske. Jag tror att det är viktigt att hela tiden hålla blicken, inte tro att nu har vi vidtagit alla åtgärder, nu kommer aldrig någonting mer ske. Att se till att vara på det som en hök. Därför att jag är också störd när jag läser sådana saker. Sen, fru talman, är det ju så att utöver de statliga bolagen så är det ju så att det här är en bransch. Transporten är ju en bransch. Det vet vi som har haft väldigt många problem. Både därför att det inte varit tillräckligt reglerat. Därför att det sker över landsgränser. Därför att det regleras huvudsakligen av ett EU-regelverk som inte har varit tillräckligt bra. Det är mot den bakgrunden min kollega Thomas Eneroth har drivit på för starkare regler. Det är mot den bakgrunden vi inte bara nöjt oss med starkare regler utan också tagit fram verktyg för sanktionsavgifter, olika slag. Möjligheten att kunna klampa bilar så att man inte bara kan strunta i sanktionsavgiften och bara fortsätta. Se till att vi har, det har utbildats ytterligare 400 poliser
och bilinspektörer för att förbättra kontrollen av dessa tunga fordon. Så både tydligt regelverk, och där är det så att det är inte tillräckligt bra fortfarande. Det är därför regeringen kämpar för att vi ska ha tydliga regler inom Europeiska unionen. Att det är tydligt här hemma. Att vi har verktygen att kunna beivra sånt. Att vi har poliserna till att se till att fånga dem som ägnar sig åt den organiserade brottsligheten som Thomas Morell pratar om. Därutöver, fru talman, ska det aldrig råda någon tvivel. Även om det av och till uppdagas att inte alla sköter sig perfekt, så ska det aldrig råda någon tvivel om vilka förväntningar vi har på våra gemensamma bolag. Oavsett om de är helägda eller som i fallet Postnord delägt bolag tillsammans med den danska staten. Det ska vara lagar och regler, tycker jag, ett minimum. Det behöver inte ens sägas. Det ska därutöver, tycker jag, vara att man också bidrar till schyssta villkor och att det är schysst konkurrens, så att de som vinner en upphandling som leverantörer eller underleverantörer gör det därför att de är duktiga. Inte därför att de genar lagar eller genar löntagarnas villkor i form av löner och arbetstider med mera. Så ska vi inte ha det. Det har funnits sådana exempel. Vi måste fortsätta jobba ihärdigt för att bli av med detta i vårt land, fru talman. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Ja, det är viktigt att de statliga bolagen föregår med gott exempel. Och det är ju trots allt på det sättet som det har varit och det vi har kunnat läsa om i tidningar. Så är det ju så att det är någon seriös företagare som har förlorat ett transportuppdrag för att Postnord har valt att köpa transporten av någon annan, mindre nogräknad transportör. Och det är ju det här som är kärnan i den här diskussionen vi har idag. Att staten aktivt har varit med, så att säga, att slå undan bena för de som är seriösa företagare. Och jag hoppas innerligt nu att vi kommer att se en förändring framöver. Och jag stödjer mig på det där sista stycket som är i svaret här. Att näringsdepartementet kommer få ett, eller ja, man har kallat upp Postnords ledning för ett samtal. Och jag hoppas nu innerligt att vi ska slippa kunna läsa artiklar om att Postnord figurerar i de här sammanhangen. Och för övrigt även andra statliga bolag. Att man då verkligen följer de lagar och regler som är. Och att man också säkerställer att det är en schysst transport som man upphandlar. Det är jätteviktigt. För som sagt, staten är ett föredöme och måste också leva upp till detta. För annars ger man klartecken för mindre nogräknade aktörer. Därmed vill jag tacka för en god debatt. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också Thomas Morell för en bra diskussion i en angelägen fråga. Nämligen, hur ska vi se till att använda våra gemensamma bolag så att de också föregår med gott exempel. Inte bara i den verksamhet de själva bedriver, utan faktiskt också när de själva upphandlar från leverantörer eller leverantörer. Där har vi ganska nyligen, regeringen presenterat ett förslag och tagit beslut om att skärpa regelverket ytterligare. Att det handlar inte bara om någonting så självklart som att man ska följa lagar och regler, utan också faktiskt se till att ställa krav på de man upphandlar, att de behandlar sina anställda schysst via kollektivavtal eller kollektivavtalsliknande villkor. Därför att vi lever tyvärr, fru talman, i en tid när en del försöker gena ekonomiskt och ibland till och med brottsligt. Det ska vi verkligen beivra, både genom att ha tydliga lagar, fler poliser som gör att man kan åka dit när man försöker gena, men också åtalas och kanske kan få sitt straff. Därutöver, fru talman, ska vi också ha bolag som bidrar till att svenska villkor, svenska löner också gäller i vårt land och att de är schyssta för alla löntagare och att inte genom upphandling bidra till att den principen åsidosätts. Det kommer jag aldrig som näringsminister att köpa, oavsett om det är Postnord eller någon annan, kommer fortsätta driva det arbetet. Tack. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 344 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Postnords upphandling av transporter är